50 cm hög och blommar i juli och augusti, men står sig långt efter blomningen. Ljung trivs på sur mark och finns i hela Sverige. Förr i tiden använde man ljung som viktigt bränsle i skoglösa trakter och rötterna gjorde man korgar och ja. Och ljungens nektar är väldigt populära hos biodlare för det blir en väldigt god honung. Ljung har fått sitt namn för att den är vanlig av andra ljung som till exempel kringljung, lättljung och kantljung. Ljung är Västergötlands landskapsblomma och man kan använda ljung som ett ortnamn, till exempel Ljungby. Vi har använt den virtuella floran och höstens blommor för att få tag